välkomna! Klockan är 4 och det är dags för Parapep. Jag heter Johanna. Eva. Henrik. Och så har vi Sara bakom kameran. Hej! Det här är det sista passet för i år, men vi har ju en superbra nyhet för er som inte vet om det, som Eva kan berätta. 11 januari, klockan 16, måndag, kommer vi tillbaka. Så vi fortsätter även nästa år. Passet är i samarbete med Sigma. Och vi presenteras i samarbete med Sigma och för att det är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen. Idag kommer vi köra lite dansinspirerat pass. Men vi ska börja med att värma upp. Så vi börjar med att köra runda cirklar med höfterna. Så vi kommer igång med dem. Hoppas jag att vi hörs även fast det går ett bilvarm här i närheten. Så vi ska få igång våra höfter så vi kan dansa loss här. Så vi fortsätter med en stor cirkel. Vi har 10 stycken mest live just nu. Hoppas ni hakar på. Vi ska köra lite dans idag. Och som vi har väntat hela den här terminen så har Eva lovat att bjuda på en skönsång idag. Vi får se om du hittar någon. Det är också så laddar för. Det blir håll på med cirklar med höfterna. Kan ni inte träna med oss just nu så kommer passet att sparas ner så ni kan kolla på det i efterhand. Jag tror man dansa fler gånger. Om man får tråkigt under jul så finns det. Ja precis, alla pass som vi har kört finns sparat på både Facebook och på YouTube om du söker på Parapep. Och på Anton säger heja heja. Hoppas han hakar på och dansar med oss. Vi ska såklart twista lite som jag alltid brukar göra. Så vi verkligen dansar igång. Ska upp lite värme. Snyggt! Är du varma? Yes! Bra, då ska vi köra lite dans. Ska vi se om Henke ställer sig lite framåt. Där, precis. Så vi kommer göra lite en koreografi nu. Så vi först går igenom den och sen så dansar vi den. Vi ska först börja med att gå 4 steg framåt. Så 1, 2, 3, 4. På fjärde, då klappar vi händerna. Och så går vi bak 4 steg. 1, 2, 3, 4. Ja. Vi ska snurra våra armar. Och så går vi runt. Och så stannar vi det. Då ska vi låtsas vi rider. Så vi ska hålla i tyglarna med en hand. Så har vi en liten pisk i andra handen. Eva kan bita hand. Ja. Så börjar vi gå åt det hållet först. 4 steg. Andra hållet. Det är 1, 2, 3, 4. Och så biter vi hand. Vi ger tillbaka. 1, 2, 3, 2, 4. Då ska vi kasta lasso. Så vi snurrar ett stort lasso över våra huvuden. Vi snurrar 8 gånger. 5, 6, 7 och 8. Så det är dansen. Så vi kör en gång till. 4 steg framåt. 1, 2, 3 och 4. Och så går vi bakåt. 1, 2, 3, 2. Och så snurrar vi våra armar. Snyggt. Vi tar vår häst. Och våran fiska. Och så går vi åt sidan. 1, 2, 3 och 4. Och så biter vi av. 1, 2, 3 och 4. Och så tar vi med ett lasso och svingar. Stora rörelser. Snyggt. 6, 7 och 8. Du får kasta dem på annat sätt. Ja. En gång till här nu, kör lite snabbare. 1, 2, 3 och 4. Bakåt. 1, 2, 3 och 4. Snurra våra armar. Snurra runt. Vi tar vår häst och går åt sidan. 2, 3 och 4. Vi bryter om. 1, 2, 3 och 4. Och så lasso, svingar den, stort av huvudet.
framåt och så drar vi in. Lägg på. Drar in snaran. Ja, exakt. Snyggt. Vi kör en sista gång här när vi är på kanten. Så var det första. En, två, tre och klack. Bakåt. En, två, tre och klack. Snurra händerna. Rulla runt. Ta vår häst på sidan. En, två, tre och fyr. Vi byter. En, två, tre och fyr. Lasso. Så kastar vi mot Sara. Åh, så fångar vi in henne. Snyggt! Är det nästa dans då? Ja. Då ska vi gå ett steg framåt. Och så skakar vi lite. Så går vi ett steg bakåt. Och skakar lite. Så vi går ett steg ut med ena benet. Så glider vi med den andra. Vi satsar på nästa benet. Och så glider vi. Sen ska vi gå på våra ben. Ut med armen och så, vad gör vi? Lite Hawaii. Ja, Hawaii, snyggt. Vi gör samma sak igen. Kors. Och ut. Hawaii åt andra sidan. Snyggt. Så ska vi hoppa fram, två steg. Hopp. Och hopp. Skaka rumpa. Så ska vi låsa att vi håller en käpp. Luta oss lite framåt och så går vi åt sidan. Snyggt. Ut med benet och tillbaka. Ut med samma ben. Tillbaka.
bak. Tre gånger fram. Ut på benet, tillbaka, ut på benet, och tillbaka, andra benet, ut, tillbaka, bra. Bort, fram tre gånger. En, två, snyggt. Då kör vi den första dansen vi gjorde en sista gång. Ja. Sen är vi kvar för i år. Vad vi gjorde? Cowboydansen var det, va? Ge en steg framåt, en klapp. En, två, tre och klapp. Bakåt. En, två, tre och klapp. Smör våra armar. Vi tar vår häst. Vi går åt sidan. Glada hejarop. Och som sagt, vi fortsätter ju nästa år också. 11 januari. Klockan 16. Exakt. Så vi vill väl önska en god jul. Och ett gott nytt år. Så ses vi nästa år. Ta hand om er, så ses vi. Hejdå. Hejdå.